Jag heter Linus och jag har möblerat om och köpt vänner. Som ni kanske ser så har jag två terrarium här bredvid mig. Och det är alltså därför jag har möblerat om. Det ska inte se ut så här för alltid och jag sitter nog bara här tillfälligt tror jag. Alltså jag behöver köpa möbler och jag behöver dra till IKEA och fixa lampor. Ingen bryr sig! Okej. Okay. Ja, jag har i alla fall köpt en till liten kompis som ni ska få hälsa på i slutet av klippet. Men nu till ämnet! Jag vill prata om hösten. För hösten är typ den bästa årstiden på hela året. I alla fall för alla som hatar glädje. Seriöst, människor som hävdar att hösten är den bästa årstiden på hela året. Inte det samma människor som säger typ bäst är den godaste smaken, eller det är så himla skönt att brinna inne. Jag har aldrig hört någon hävda de två senare sakerna, men visst fan känns det som grejer som folk som gillar hösten skulle kunna säga. För vad fan är det att älska? Åh, det är så himla vackert när allting dör, alla färger försvinner och ingen människa någonsin ler. Käft! Jag fattar absolut att man kan digga den här veckan när hösten liksom börjar och det blir gult och rött i träden och sådär. Och det är fortfarande lite halvskönt ute. Men det är inte det som är hösten. Det som är hösten, det är att sitta inne, vara deprimerad och längta till våren. Det är hösten. Att hävda att man älskar hösten på grund av den här lilla veckan som är just nu, det är som att hävda att man gillar Titanic, för det är en så himla glad och upplyftande film, eftersom jag gillar båtar som ligger i hamn och Leonardo DiCaprios rollkaraktär fortfarande har puls. Bara för att ett intro är bra betyder inte det att låten är bra. Folk måste lära sig det här och de måste sluta säga att de älskar hösten. För jag menar, okej, jag gillar att män tjänar mer än kvinnor, men det går inte jag runt och säger hela tiden, för då kommer folk bli sura på mig och de kommer bli upprörda och ledsna. Och så ska vi inte hålla på! Det finns vissa åsikter man bara ska hålla för sig själv. Men nu har fan det värsta hänt. Vintertiden är här. Och vintertid är ett så otroligt jävla dumt fenomen. Och jag skiter i ifall vintertiden är faktiskt standardtiden, Linus. Att det spelar ingen jävla roll. För om vi nu faktiskt kan välja att ha ljusare kvällar som vi gör på sommaren, varför kan vi inte ha det på vintern också? Varför är det så jävla viktigt för folk att det ska vara lite ljust en liten stund på morgonen? För att det är lika mörkt ute på kvällarna som det är hjärtat på folk som inte gråter till Toy Story 3. Det spelar ju ingen roll. Nej, varför skulle det vara dåligt att vi knuffar ner alla våra invånare i en stor virvel av psykisk ohälsa och självmordstankar en gång varje år? De får ju, om de går upp lite extra tidigt, se soluppgången på morgonen och det måste vara värt all ångest och all dödslängtan man kan bli drabbad av, eller hur? Eller hur? Eller hur? Nej, Löfven, kungen eller satan, vem det nu är av er tre som bestämmer att vi ska ha vintertid, ta bort skiten! Vi vill inte ha det här! Jag blir inte gladare av att veta att jag kanske får se lite mer sol på morgonen när det resulterar att jag kring lunch kollar ut genom fönstret och ser solen närma sig horisonten långsamt och bara vinka hejdå för att den vet att jag inte kommer få se den på hur länge som helst. Hade de haft vintertid i Teletubbies-världen hade den där ungen som är i solen varit såhär först en bebis när den gick ner och sen när solen kom upp igen så hade den haft moppemusch och kunde gångertabellen utantill. För helvete, det finns ingen jävla logik. Förlåt, jag blev lite arg. Men jag har ett tips till alla er som precis som jag har lite för taskiga sociala känselspröt, va, för att kunna fixa nya vänner, speciellt så här på höstkanten. Och det är att köpa nya vänner. Köp en kompis, för helvete. Jag köpte en kompis igår, det var en sån här mässa i Malmö. Då köpte jag en ny kompis, han heter Francis och ni ska få träffa honom nu. Men innan ni får se honom så vill jag bara alltså säga det att försök att behålla kvar bilden av att jag är lite så här trevlig och lite konstig och quirky kanske, snarare än att jag är ett freak som bara är sekunder från att skaffa en tribal tatuering och en ögonbryns-piercing. För så är det inte, jag bara råkar gilla djur som inte har några personligheter och effektivt stoppar alla mina försök att få hem gäster. Ah, nu ska ni få träffa honom i alla fall. Det här är alltså Francis, han är en trynsnok, en liten bebis. Så, han blir inte så jättemycket större faktiskt, det är en pytteliten ormsort. Och jag vet att jag inte framstår så jävla charmig nu, men jag gillar de här. Titta på honom, han är gullig. Han har lite så uppnäsa, det syns inte nu. Jo, kanske, nu kanske ni ser det. Han har en liten uppnäsa så. Man skulle kunna säga att han är som ormarnas svar på mops. Fast utan andningssvårigheter och knäproblem. Han har inga knän, han är en orm. Men ja, han heter Francis och han är supergullig. Så nu har jag Oliver och Francis. Fina namn! Förlåt, jag blir jävla vidrig. Jag blir som folk som skaffar barn, typ. När jag skaffar ormar eller ödlor. Och jag vet, åh, det är främst inte alls som lika charmig och rolig, Linus, när du har det där djuret framför dig. Nej, men jag tycker han är så jävla gullig! Han är så gullig, titta hans näsa här! Hatar ni mig nu? Är det fan sjukt. Hur fan kan jag fortfarande vara singel, va? Ja, men nu ska jag lägga tillbaka dem. Det var Francis.
Och så har Oliver också fått ett nytt hus. Det är det, det stora där. Men han har inte så mycket inredningen, så jag ska fixa det sen. Och ni bryr er inte. Men det spelar ingen roll. För sådär, det var nog allt för idag faktiskt. Om du gillar det här får du jättegärna likea klippet och dela det till folk som du vill ska se mig. Och prenumerera för helvete på kanalen. Vi är fan svinmånga. Trots att jag blivit sämre på att lägga upp klipp. Men så kan det väl gå. Jag ska försöka bli bättre, som sagt. Det är höst, man är nere, man har inte all energi i världen. Så kan det vara, va? Jajamensan. Men du får ha det så himla bra. Tack för titeln, hej då!